Parkeringsassistansen detekterar hinder framför, bakom och på sidorna om bilen under parkeringsmanövrering. Systemet avger ljudsignaler som ökar vartefter som föremålet närmar sig och övergår till en konstant ton när hindret är 30-20 cm från bilen. Displayen kompletterar ljudsignalerna, vilken visar en grafisk vy över området runt bilen. Systemet hanteras från multifunktionsdisplayen.